tavlan då. Ska vi vända på den? Ja. Tack. Ser du vad det där? Riktigt. Hon har skrivit kram här. Och sen skrivit sitt namn. Är det Wiktoria? Ja. Wiktoria som har gjort det. Hon har gjort den till dig. Hey, are we done? 'Cause I feel like it's not working out. Got a lot on my mind. Tried to tell you, but nothing came out. I know I can be hard sometimes. Didn't wanna let you down. Said a lot of things just hurt you. No, you didn't seem so pleased. Now I ask you honestly, do you really wanna be with me? Oh, no.